Hej, det är några små saker som jag skulle vilja säga innan vi börjar. Och jag vet inte, jag flyttar mig hit ut. Jag tänkte det kunde vara kul att få en liten ny miljö på det här. Så vet jag inte hur kul det är med vit vägg. Men ja. Först och främst så skulle jag bara vilja tacka alla som hört av sig. Och skriver så himla snälla saker. Det är jättekul och jag blir jätteglad för det. Och sen är det en lite speciell dag imorgon. Imorgon är fredag, vilket betyder att jag kommer släppa min första singel då. Och därför... Den kommer vid midnatt, när torsdagen slår över i fredag. Då kommer den på Spotify och allting. Så därför tänkte jag att jag lägger upp mitt avsnitt då, så kan ni hitta på den när ni vill. Nästa vecka på torsdag, musikvideo som jag sagt förut. Och nästa vecka nu, då börjar det ju som det tänkt att det ska vara. Det kommer inte komma filmer varenda dag då. Som det är nu, så ser det ut som att de kommer på måndag och torsdag. Och jag vet inte hur ni känner, är det bra dagar eller? Jag tycker det känns som ganska bra. Måndagar är det så här, ja men då... Har man jobbat i början av veckan, då kan man behöva lite uppmuntran. Och på torsdag, då är det ju snart helg. Så då kan man, då vill man bara kanske se en film, så känner jag. Och än så länge så har jag bara fått folk som hör av sig och säger att det är så himla bra. Och det är ju kul. Alltså det är ju jätteroligt. Men om det är någon som har någonting som ni inte tycker är så bra. Att ni kanske tycker att filmen är för långa eller de är för korta. Eller jag, ja, om det finns någonting jag kan göra bättre, så berätta för mig. Så jag får lära mig vad ni vill ha och vad ni vill se. Nu ska vi dra igång. Vi ska flytta in i mitt rum som är där borta. Och där ska jag ta med er på en vloggsafari. Jag ska försöka bena ut vad det jag gör. Nu har jag fått reda på att det är antagligen en vlogg jag har. Eller det är ju det jag har. Okej, jag ska inte prata så länge. Vi kollar på det. Ha en bra torsdag och imorgon är det singelsläpp och det blir grymt. Hej då. Eller nu kommer filmen som jag redan spelat in. Hej då. Hej och välkommen till en ny vlogg, eller vad det nu är. Så här, jag har funderat lite idag på vad det är jag har för någonting, om det är en vlogg eller om det är något annat som inte jag vet ordet på. Det kan vara så. Så här, jag har till och med googlat på what's it called when someone sits in front of a camera and talks och fick inget vidare svar på det. Nu tänkte jag att vi ska gå på YouTube Safari på något sätt och försöka hitta vad det är jag gör. Så det blir kul. Så jag söker på vlogg. Bara eller? Så. Första skoldagen, det är ju inte något sånt jag håller på med. Fixat vårt fru, nej. Bakskola, sjukhus. Ska ha någon som sitter här och pratar. Här är en som sitter. Ja, det är trevlig musik, hör man direkt. Hej allihopa, god morgon och välkomna till en ny en på posten som säger nu ska du komma på ett tandläkarbesök. Så det är en standard. Okej, vad handlar det här om? Jag blir alltid så nervös. Ska vi nej, hon går ut och går också. Det är kanske det som är en vlogg egentligen. Men finns det ingen vlogg där man bara sitter och pratar? Här, gör om lite på rummet igen. Som jag ska så här, en här nere och en lite högre upp. Och då är tanken att jag ska helt enkelt hänga mina kläder där på istället för att ha en sån här klädsel. Ja, det är helt så här. Det här gör jag idag i mitt liv. Jag ska hänga upp igen, vad det nu var. Här, en kille. Hej allihopa och välkomna till... Det här ser ut lite som det ser inte ut som jag gör det inte. Jag göra men det ser ut som han sitter det, ner alltså i ett rum. Jag reaktar eller vad man säger. Eller så här, kolla reactar. På de nya trenderna som kommer detta året. Nej, det skulle ju vara någonting med musik allra helst. Vad jag fick i 18 års present. Diamanter. Jag vet väl inte. Och nej! Städar hon sitt rum? Klockan är, det var någon som sa att jag skulle fortsätta säga vilka klockan var med mig, så jag säger det, klockan är 00:10. Vad sa hon? Ni bara, RK. Jag har en så jävla stekig bakgrund och jag har en tavla som har tjej. Hej. Hej på er, allt som är med er. Ja. Alltså, vadå, händer ingenting? Ska inte vlogg handla om någonting? Här är någon som frågar om de ska skaffa barn. Det ska de väl ändå bestämma själva kanske. Eller? Kanske. Kan man tänka. Nu kommer hon igen där. Jag köper skit på Wish. Ja, billigt som fan där tydligen. Jag har shoppat på Wish förut. Jag har shoppat... Det är ju så sjukt ändå. Att det är ju verkligen så skitens år. 2017. Så här, man köper saker på Wish. Min flickvän har gjort det också. Du köper bara skit. Vad ska vi göra med våra pengar? Får såhär surt förvärvade pengar. Vi köper skit. Det är ju rimligt. Alltså det här funkar inte. Vi får söka på vlogg och musik. Där har vi. Vi tar första bästa. Jocke och Jonna. De spelar en musikvideo.
Ja, okej, det kommer bara här ju. Ja, okej, det är Jocke och Jonna igen då. Men visst, det kan man titta lite på det här, får vi se. En låt till dig redan nu. Har du gjort det? Ja, för att du är en underbar människa. Okej, tack. Åh, Tobias, Tobias, åh, Tobias. Vad är med här? Ny kanal. Alltså, det finns ju ingenting som... Nej, det var Jocke och Jonna igen. Nu har vi sett det. Nu räcker det. Alltså, det händer ju ingenting. Spökjakt, där händer det väl någonting kanske. Men vadå, ska man inte prata om något? Det var det som jag trodde. Att man ska så här, prata om saker i sin vlogg. Alltså, men det kanske är mer att man ska ta med sig kameran ut, eller? Då är det ju inte en vlogg jag har. Vad är det jag har då? Vad fan heter det? Min musikdröm. Nej, alltså det verkar inte. Vad fan gör ni egentligen, YouTube? Nej, musikdröm vlogg. Alltså, nej. Förstår ni vad jag jobbar med? Det är skitsvårt att säga vad man ska göra eller vad så här. Här är någon som sminkar sig och det är mer som sminkar sig. Jag har gjort ett horhus, säger någon. Cooks for everybody, free drugs. Oh my god. Det är sånt som spelar, det orkar jag inte med. Ni kanske gör det, jag orkar inte med det. Jag kan spela själv, tror jag, om jag vill. Jag ska inte hålla på negativ, men det är inte någonting för mig. Det är säkert jättebra, men inte för mig. Och sen skönhetstips kommer upp som förslag. Jag vet inte. Här då. 30 saker du inte visste om mig. Okej. Jag vet ju ingenting om den här människan. Vad heter hon? Therese Lindgren. Jättebra idag. Oh, vad grejer hon har. Kolla med den här jävla. Att jag ska berätta. Vet du vad det är? 30 saker som du inte visste om. Det här är en till sån här 50 saker ni inte visste om mig. 45 saker! Finns det mer? 100 saker! Nej, jag såg inte den. Det ska jag göra. 100 saker ni inte visste om mig. Jag vet inte ens 50 saker om mig själv. Pratprogram. Så här Ben. Varför ska vi skaffa barn? Så. Ska vi skaffa barn? Kan du bara flytta hit så här för att jag har min bror? Snälla, kunna stänga dörren när vi börjar bara. Kan han väl göra själv? Är det Ben? Vet du, man ska inte be folk att göra sånt som man kan göra själv. Jo, så känner jag. Zappa ihop bara då. Vi ska, nu ska svara vi se. På lite vi lyssnar frågor. På en fråga, det gör vi. Vad tror du, kommer det kul? Yes, nu kör vi. Okej, första frågan. Melker JV undrar, hur länge har ni varit ihop? Hur länge har vi varit ihop? Snart 2 år, eller? 2 år. Alltså det har varit så här till och från, som ni kanske vet, så här, vi har ju bråkat en hel del och sen har vi blivit tillsammans. Vem är den här människan? Så här Ben. Har han varit med i någonting? Hej allihopa. Har han varit med i Paradise Hotel? Hur kan man se det? Om. Här. Ja. Men vad har han gjort? Vad heter han? Hej allihopa. Så här Ben. Eller heter han så här Ben? Nu ska vi se då. Edda Magnusson, eller? Nej. Nej, du är tjej. Jag tyckte det var konstigt, för det finns inga killnamn som slutar på A. Har ni tänkt på det? Kom på ett. Jag utmanar er. Det är bara tjejnamn som slutar på A. Så är det. Det vet man ju. Han är bara YouTube, Nisse. Ja. Okej, okay. Alltså nej, det blir ju ingenting av det här. Vi får lägga ner. Alltså, jag tyckte om henne lite. Hon verkar mysig. Vad heter hon? Therese. Vad gör hon då mer? Oförstörbara strumpbyxor. Ja, det är ju bra att veta kanske. Här är tydligen en sån... Vad det nu kan vara. Chitchat. Vad är det? Jaha! Chitchat, get ready with me. Då fattar jag att hon ska fixa frilla. Så trycker vi här så kommer hon se ut som en man och människa, eller? Jag gör ju inte... Ja, lite grann. Det blir fint. Men vad pratar hon om då? Vad pratar du? Vi tar här. Förstår ni hur jag menar då utan att jag lägger någon värdering i det? Alltså den stereotypa mannen verkar ha ett problem med att sminka sig. Alltså att det är lite så här. Jag sminkade mig. Fortfarande lite en sak ni inte visste om mig när jag var yngre. Okay, hade jag så här svart under ögonen som såg ut som hade gråtit. Thomas Kelly som bara... Alltså, och Jimmy Starr och alla de här fina... Vad säger killarna? Nej, människorna vi har på YouTube som bara krossar de här fördomarna. Alltså det är så himla coolt tycker jag att vi är med om det här paradigmskiftet, hörni. Det kan jag hålla med om. Men jag undrar vad så här, vikingarna skulle göra med oss. Alltså, ja, jag vet, det var kanske tentigt sagt.
Jag har ju också färgat håret och jag har också haft smink. Och det finns ju sångerna som tar det mycket längre än så, såklart. Men om så här, typ vikingarna på vikingatiden så här, fick reda på att vi nu för tiden så här, sminkar och så går på gym för att vara snygga och raka bröstet och allt vad som händer. De hade ju spöat skiten ur oss, det kan jag ju säga. Helt säkert. Ah, ja, nej, vi kommer väl ingenstans. Men om det är så att ni vet vad det är jag gör för någonting här när jag sitter och pratar, så får ni gärna berätta det för mig. För jag har fan ingen aning. Hörrni, vi säger så. Hej!